kommer några av Sveriges absolut största artister att hålla en hyllningsgala för Pugh Rogefeldt. Som i sig är en av Sveriges största artister. Absolut. Per Gessle, han är en av dem som har gjort en cover på Pughs låt Vandrar i ett regn inför den här galan. Och vi tycker att vi premiärlyssnar på den nu. Varsågoda. Vandrar i ett regn som håller oss tillsammans. Och när vi kommer hem, ditt hem, så blir vi glad och gammal. Och luften känns så fin, så ren, så fin. Och gatorna de blänker. Förlåt, jag är naiv, men allting är så enkelt. Nyss så var luften lite kvar, tung och varm som en kyrkogård. Och jag vill inte stanna kvar. Och du sa, du är ganska svår. Jag har sagt det tidigare den här morgonen. Det är så väl vald låt. Därför att man tänker, det här är en låt som du skulle kunna ha skrivit. Ja, nästan. Passar det väldigt bra också. Ja, det gör faktiskt det. Jag håller med. Det är en fantastisk låt. Och Pugh var fantastisk. Och du upptäckte det tidigt själv. Hur tidigt? Ja, alltså första gången jag såg Pugh var, det måste ha varit 74, Halmstads Folkets Park. Han spelade med Rainrock, sitt band. Och han hade en sån här scarf på huvudet och en lång hästsvans. Och efter några låtar så tog han av sig scarfsen. Och då hade han rakat av allt håret. Och hela publiken bara så här. Och man har inte hämtat sig sedan dess. Man har aldrig sett något liknande såklart. Det var ju Kojak-looken liksom. Var inte det någon form av vadslagning med hans bror, va? Men när hans brorsa såg hur han såg ut så vägrade han vakenskallen. Han drog sig ur vadet. Exakt. Snyggt. Sen såg jag Pugh året efter. Då spelade han åkte ute på turné och spelade på Halmstad teater. Och då spelade de bland annat Vandrar i ett regn. Som ju är man blir glad av den och den är härlig. Fantastisk text. Underbar. Han var ju en fantastisk text. Ordet gamman förekommer. Glad och gamman, ja. Jag var tvungen att slå upp vad det betyder. Fint. Det är ett fint uttryck. Verkligen, som man inte använder allt för ofta. Men rent musikaliskt också. Alltså, Pugh var ju innovativ. Svenska texterna och liksom, det var något. Det fanns en rockdimension i som inte var så vanlig på den tiden. Fastnade den hos dig när du tittar på honom? Ja, alltså hans sätt att skriva i början, han skapade ju faktiskt sitt eget språk. Puggish, hans andra platta heter ju Puggish. Han skrev texter på sitt eget språk helt enkelt. Det är väldigt unikt. Så fanns det en musikalisk galenskap i allt det här fantastiska melodiarbetet. Han skrev ju fantastiska låtar, men det är väldigt flippat liksom. Vilket är egentligen mot din natur, va? Ja, alltså jag tycker att det finns en likhet mellan Pughs texter och till exempel John Lennons texter ibland. En sorts nonsenstexter som du kan göra till dina egna och du kan tolka dem lite som du vill. Och lite så som jag försökte skriva i The Look, som inte handlar om någonting egentligen. Den som blev bra ändå. Ja, man tar till sig den och gör den till sin egen på något sätt. Och det är ju en häftig grej tycker jag med popmusik. Och Pugh var en mästare på det. Den här hyllningen av honom kommer att äga rum på Cirkus i Stockholm. Och den platsen är ju vald lite av en anledning också. För att det var där han hade sin sista konsert, Pugh, i livet. Och du fanns på plats i publiken då? Ja, det var. Det var en häftig konsert och det var lite märkligt för Pugh uppförde sig lite udda, tyckte jag direkt. Man såg det. Jag vet inte vad det var. Men det var en låt bland annat som jag satt på läktaren tillsammans med min producent och första raden på läktaren. Så gick han ut bland publiken och sjöng en låt. Och så fick han syn på mig, så gick han upp till mig och så kramade han om mig. Så här. Och jag fattade liksom inte riktigt varför. Vi har ju för sig träffats, men så han stod där och låten fortsatte och så stod vi där och kramades en liten stund. Så det var lite magiskt på något sätt. Så i efterhand nu så känns det ju superhärligt. Väldigt speciellt, får man lov att säga. Men, ni har träffats men inte umgått så mycket. Men ni turnerar väl samtidigt? Han var väl med i en gyllene turné? Absolut.
han var ju inte förband, för han är lite för bra för att vara förband. Han var special guest till Gyllene Tiders turné 2004. Den här jättestora turnén vi gjorde 2004. Men det innebär inte att man åker inte ihop och man tar inte en bärs ihop efteråt och sånt där? Nej, vi träffades ju då, men man reser ju inte tillsammans, gör man inte. Och sen när de spelar så sitter man ju själv i omklädningsrummet och klär om och sminkar sig och fixar sig. Så man missar ju ofta varandra. Så. Och sen när de är klara så sticker de. Om man sånt. Ja. Men så den där kramen som han gav dig, du blev ganska förvånad där då, för den relationen, den tajta, hade ni egentligen inte? Nej, jag blev förvånad. Jag såg ju han 5-6 meter ifrån mig, så han spanade in mig så här. Så jag vet inte varför han fick feeling där på något sätt. Kanske betydde relationen väldigt mycket för honom. Ja, jag vet inte. Det var när han var med ute på turné med oss så bad han ju mig skriva setlistor, vad han skulle spela för låtar. För han visste att jag var ett sånt fan. Så jag gjorde ju en lista baserad på de här tidiga plattorna då, som jag älskar. Puggish och Hollywood. Och han undrade alltid varför jag valde de här konstiga låtarna som han i princip hade glömt bort. Liksom. För att de var bra? Ja, för att precis, exakt. Men hur var det att möta sin idol? För att om vi backar bandet ännu mer tills du var väldigt ung, då hade ni ju chansen att träffa honom i någon hotellfoajé, va? Men ni gömde er det var jag och mina kompisar. När han spelade upp i parken så visste vi att de skulle bo ute på Vallås, heter det, utanför Halmstad, på SO Motorhotell som fanns på den tiden. Så vi åkte ut efter konserten, så att vi där väntade att bandet skulle komma. Och mycket riktigt så kom ju bandet. Och då gick de ju en halv meter förbi och så satt vi där och var blyga, 14 år gamla. Och sa ingenting. Och var nära popgudarna. Hur går det med Gyllene filmen? Kommer inte den snart? Inspelningen avslutas nästa vecka och den kommer nästa sommar. Hur känns det? Är det läskigt eller? Ja, det är häftigt, men det är lite läskigt också. Jag har sett lite. Det är fantastiskt. Det är ett grymt manus. Jag hoppas filmen blir lika bra som manuset är. Det är en film som handlar om 5 galningar i en liten stad som startar ett band. Det är ingen liksom dokumentär om Gyllene, utan den slutar när Sommartider släpps 1982. Så det handlar liksom om vår resa dit. Känner du igen dig själv eller ser du nya sidor av dig i filmen? Jag känner igen mig där nere. Men i filmen, har de tolkat det bra? Absolut, det är fantastiskt för de är otroligt duktiga. Duktig regissör, underbart foto. Det kommer bli grymt. Det blir kul, vi ser fram emot det och har det så trevligt också på pubgalan. Verkligen. Vi uppdaterar förstås hela tiden om skjutningarna i Tullinge. Om inte